Vänster sympatisörer, andra politiskt intresserade och media. Lars Ohly. Välkomna hit till sommarparadiset Gnesta. Ett Gnesta som vi i Vänsterpartiet har försökt att lyfta fram lite grann av den enkla anledningen att jag är uppvuxen varenda sommar hela mitt liv här alldeles i närheten. Det är 8:e året nu som vi bjuder på kultur och politik i skön förening. Från början så var vi i Vackerby Hage. En gammal fin folkparksmiljö som tyvärr inte hölls särskilt underhållen och till slut revs för att ge plats för bostäder. Men sen några år tillbaka är vi här på Strömmentorget. Som heter så därför att en gång i tiden, innan 60-talet, rann en å genom Gnesta. Och vi är nog många som är lite sura på stadsplanerarna på den tiden. Hur man kunde bygga över ett flytande vattendrag mitt inne i en by som Gnesta. Baboon Show som ni hörde. Jag sa till dem nu att jag har haft väldigt många bra olika band och artister under mina år som sommartalare i Gnesta. Men frågan är om inte det här var det bästa i min smak. Kanske kommer de att slås alldeles snart, för att efter mitt tal så kommer ni kunna avnjuta Little Marbles som ni verkligen ska stanna och lyssna till. Det är värt det, jag lovar. Och precis som Björn Kvarnmalm har sagt så råkar ni ha möjligheter att stanna i kommunen ett tag. Så varför inte ta en liten utflykt till Skottvång? Skottvångs gruva som idag har en liten minifestival med fantastiskt bra artister. Insläpp från klockan 15, endast 250 spänn. Och ni får se Lars Demian, ni får se Stefan Sundström, ni får se Jonnarna. Ni får se mängder av bra artister och lyssna till bra musik. Nå, de här 8 åren så kan man inte säga att vi har haft medvind i vänstern, varken i Sverige eller i Europa. Utan det har varit högervindar som har blåst kallt. Och vi har sett resultatet av det. I form av ökade klyftor, en mer aggressiv överklass och allt hårdare samhällsförhållanden. I land efter land i Europa och också i Sverige. Det finns några vänsterregeringar i Europa, men de är inte många. I Spanien sitter ett socialistparti och bedriver högerpolitik. I Grekland tvingas socialistregeringen att anpassa sig till EUs och IMFs krav och skär ner på det som är mest nödvändigt för vanligt folk. Undantagen kanske finns här i Norden med Island och Norge. Men inte heller där har vi en vänsterpolitik på alla plan. Även där har högervindarna fått återverkningar i den politik som bedrivs. Och det värsta med det är att det är främlingsfientligheten och rasismen som har fått intrång. I Norden har vi under lång tid varit förskonade från högerextrema rasistiska partier. Men under de senaste 20-30 åren så har de fått allt större inflytande i våra grannländer och nu så småningom också i Sverige. Och det har lett till i Danmark. Att vi har en regering som gör allt för att anpassa sin politik till de högerextrema och främlingsfientligas retorik och praktik. Det har till och med lett till att Arbeiderpartiets regering tillsammans med Socialistisk Vänster och Centerpartiet i Norge står för en flykting- och invandringspolitik som direkt motsäger sig den ordning som vi vill se med mänskliga rättigheter och respekt för människors lika värde. Och här i Sverige så har vi under ett antal år sett hur högerextremismen har kunnat påverka. Ni kanske kommer ihåg de apatiska barnen som var en stor fråga kring 2003-2004. Det var barn som gick in i ett vegetativt tillstånd när de hotades och deras familjer hotades av utvisning och avvisning. Det var barn som inte klarade av att leva med den oro och osäkerhet
som svenska myndigheter bestod dem med. Och det var barn som behövde vård och skydd. Då, 2003, så sa Göran Persson så här: vi måste vara hårda, annars kommer främlingsfientligheten att öka. Lyssna på det. Vi måste vara hårda, för annars kommer främlingsfientligheten att öka. Jag tror att det är just den hårdheten som befrämjar främlingsfientlighet. Jag tror att det är just den omänskligheten, den cynismen som leder till att det blir accepterat och normalt att vara fientligt inställd till invandrare och främlingar. Och vi säger aldrig någonsin, inte en tumme, inte ett lillfinger till de främlingsfientliga. Vi står upp för människors lika värde. Ni kanske har hört talas om Ahmed Agisa, eller också om Mohammed Al-Seri. Två egyptiska medborgare som utvisades från Sverige. Och utvisningsgrunderna var hemliga, därför att Säpo har hemligstämplat allt som gäller utvisningarna av de här två. Det är ett skamligt inslag i Sveriges moderna historia. Därför att dels utvisningarna i sig, men också därför att den dåvarande socialdemokratiska regeringen litade på något som kallades för diplomatiska garantier. Och de skulle utvisas till Egypten. En skurkstat som nu äntligen har fått vidkännas förändringens vindar. Men som då fortfarande styrdes som den diktatur den var av Hosni Mubarak. Och att lita på en sån skurkstat som säger vi ska behandla de här väl, det är lika mycket värt som att lita på Fredrik Reinfeldts vallöften. Och då använder man inte heller svensk personal, svenska myndigheter för att genomföra de här avvisningarna. Man vände sig till CIA som kränkte de här två, Mohammed Al-Seri och Ahmed Agisa, genom att sätta på dem huvor, genom att ge dem droger, genom att på det mest människovidriga sätt föra ut dem ur landet från Bromma flygplats. Även detta är en anpassning till högervindarnas Europa. Och detta samhällsklimat, det triggar extremism. Vi såg det på det mest avskyvärda sätt den 22 juli. Jag tror alla vi här kommer ihåg vad vi gjorde när vi fick höra vad som hade hänt i Norge. För egen del hade jag varit ute på Frösjön, haft en fantastiskt fin eftermiddag, badat, fikat, kom i land, kollade på telefonen. Det hade varit några bomber i regeringskvarteren i Oslo. Det var fullständigt obegripligt. Vi satte oss nere på det nyöppnade lilla kaféet i stationshuset och började titta på hemsidor och kolla vad var det som hände. Ali Esbati, som tidigare var ordförande i Ung Vänster och som är en vän till många av oss, han skrev på Facebook: tack för omtanken, alla ni som hör av er och undrar hur det är med mig. Han bor ju nämligen i Oslo. Tack ska ni ha för omtanken, men det är ingen fara. Jag befinner mig på AUFs sommarläger på Utöja. En timme senare var just den ön det kanske farligaste platsen att befinna sig på i världen. När det här hände så var vi många som famlade. Vad var det? Vem hade gjort det? Vad var det för dåd, vad var terrorangreppet riktat mot? Och experterna, de satt där i radio och i tv och uttalade sig med nästan fullständig säkerhet. Detta är ett utslag av islamisk terror, sa de. En av dem sa,
Jag är 85% säker på att detta är Al-Qaida-inspirerad terrorism. Och vi är många som har fostrats i tankesättet att detta sannolikt måste höra ihop med islamisk terrorism. Det är nog många av oss här idag som tänkte samma sak. Därför att det så kallade kriget mot terrorismen har utmålat en fiende. Och vi trodde att det var den fienden som slog till. De första kommentarerna var väldigt tydliga. Detta är ett politiskt terrorattentat. Sen visade det sig att det var en blond och blåögd norrman. Det visade sig att det var en högerextrem medborgare i det land där de här terrorattentaten genomfördes. Då började avpolitiseringen av terrorattackerna. Plötsligt så var det inte en terrorist längre. Nu handlade det om en ensam galning. Tre gånger har vår statsminister i artiklar formulerat sig kring det som hände i Oslo och på Utöja. Tre gånger har han skrivit långa draper med anledning av de här terrorattackerna. Inte vid något tillfälle har han använt orden rasism, främlingsfientlighet, högerextremism eller islamofobi. Inte vid något tillfälle. Därför att han vill avpolitisera de här dåden. Men vi vet att Breivik fick luft och näring i en politisk verklighet. Precis som lasermannen John Ausonius fick när han satte skräck i invandrare i Stockholm och gick runt och sköt människor enbart beroende på deras hudfärg eller utseende. Han säger själv idag att han blev triggad av Ny Demokrati och de främlingsfientliga uppfattningar som då fördes fram i det offentliga livet. Peter Mangs, som just nu står åtalad för att ha skjutit i Malmö, har också känt sitt stöd i en främlingsfientlig och rasistisk retorik. Därför så får vi inte avpolitisera terrorismen. Det här hatet har en politisk grund. Det här hatet är inte blint, som vår statsminister brukar säga. Det var väldigt uttänkt och planerat riktat mot arbetarrörelsen, vänstern och antirasismen. Därför så är vårt svar, säg emot nu. Lyssna aldrig på rasistiskt skitsnack eller främlingsfientliga skämt utan att säga ifrån. Enda meningsfulla svaret som vi kan ge på det hat som så meningslöst drabbade mängder av människor och framförallt ungdomar i Norge, det är bekämpa fascism och rasism. Det gör vi tillsammans. Jag läste i tidningen att det är 50 år sedan som Berlinmuren restes genom Europa. Det är 50 år sedan det som många med rätta har kallat skammens mur restes och delade länder och människor och förhindrade kontakter mellan släktingar, vänner. Den skar rakt genom grannar. Det var en skammens mur. Och vi kan alla vara glada för att den inte finns kvar. Men just nu så står en mur av samma slag och skiljer människor åt, israeler och palestinier. Byggd långt inne på palestinskt territorium, som förhindrar palestinier att komma till sina arbeten, som förhindrar palestinier att röra sig fritt, som förhindrar kontakter mellan människor, som förhindrar människor från att leva värdiga liv. Och därför
på 50-årsminnet då vi visar vår avsky för den sortens murar, så räcker det inte med att vi tar avstånd från de historiska skulder som gav uttryck i att människor skildes åt i Europa. Vi måste också ta ställning för ett fritt, demokratiskt och självständigt Palestina. Ja, det blir ju mörkt det här. När reaktionen stärks, då känner man sig tillbakaträngd. Men några av oss har den här något absurda idén om att det är då vi behöver jobba som mest. För när reaktionen ökar i styrka, då trängs också människovärdet tillbaka på område efter område. Och vi ser det. Vi ser det även i form av att feminismen trängs tillbaka. Den kamp för kvinnors rättigheter som har bedrivits, ibland framgångsrikt, ibland med lite större motstånd, men ändå har lett till förändringar och förbättringar. Den kampen håller nu sakta på att rullas tillbaka på område efter område. Vi ser hur inkomstskillnaderna mellan kvinnor och män ökar i Sverige. Och det beror naturligtvis delvis på att kvinnors låga löner fortfarande är en realitet. Kvinnor tjänar mindre än män. Men det beror också på att vi har en regering som konsekvent använder skattesänkningar som det politiska svaret på alla frågor. Och skattesänkningarna leder till att män blir rikare än kvinnor. Och därigenom så ökar också skillnaderna i samhället. Antalet fattiga kvinnor ökar. Och det är framförallt i gruppen ensamstående kvinnor med barn. Där är en fjärdedel av kvinnorna fattiga. En fjärdedel lever under fattigdomsgränsen. Det här är naturligtvis också ett av skälen till att antalet fattiga barn i Sverige ökar. Enligt Rädda Barnen så är det nu 220 000 ungar i vårt land som lever under den relativa fattigdomsgränsen. Och när välfärden trängs tillbaka, då ska kvinnor stå där och ta ansvar. När barnomsorgen och förskolan inte fungerar som den ska, ja, då får familjerna, det vill säga kvinnorna, ta ansvaret istället. Jag har ju under lång tid arbetat i ett skiftarbete på järnvägen. Många av mina arbetskamrater, de var tvungna att byta jobb eller sluta när de blev småbarnsföräldrar. Därför att det fanns ingen barnomsorg på obekväm tid. Och det var framförallt kvinnor som drabbades. Vi måste fortsätta att uppmärksamma det våld som drabbar kvinnor. Framförallt i nära relationer. Men även den vardagsrädsla som alla kvinnor kan känna när man går hem ensam genom stan på natten. Vi måste se till att höja kvinnors löner och gå före i den gemensamma sektorn där kvinnor sliter och jobbar för att ge välfärd till unga, gamla, till skolelever. Vi måste garantera rätten till heltid så att även kvinnor som idag påtvingas deltider får en möjlighet att leva på sin lön. Vi måste dela föräldraförsäkringen så att vi ändrar de strukturer som leder till att kvinnor tar större ansvar för det obetalda arbetet och dessutom drabbas av diskriminering på arbetsmarknaden. I höst så kommer vi i Vänsterpartiet att driva en kampanj för världens bästa äldreomsorg utan privata vinster. Och äldreomsorgen är så tydligt förknippad med kvinnors villkor. Därför att vi vet att om den inte fungerar så är det i stor utsträckning kvinnor som tar ansvaret som anhöriga för att deras föräldrar, deras gamla ska kunna leva i trygghet. Äldreomsorgen måste utvecklas, den måste få mer resurser, framförallt naturligtvis för de gamla skull. För att alla
som känner att krafterna tryter ska känna sig trygga med att i Sverige så lämnas man inte därhän. I Sverige måste man inte ha en dotter som ställer upp för att man ska kunna fortsätta att leva ett bra liv hela livet. Men också för de anställda inom äldreomsorgen som många gånger går på knäna och sliter med att försöka, trots bristande resurser, ge en så bra omsorg som möjligt. Och också för de anhöriga, för oss alla, som har någon gammal kär som vi vill ska få en bra behandling. Och då måste vinstintresset bort. Vi kan inte ha vinstintresse som drivkraft inom den offentligt gemensamma välfärden. Vi kan inte låta de privata riskkapitalbolagen kratsa de bästa kastanjerna ur brasan. Vi kan inte låta dem göra storvinster på vårt behov av vård, omsorg och utbildning. Bort med vinstintresset. Vi ska se till att få en välfärd för alla. Det kan ju vara så att det här är det sista sommartalet i Gnesta för min del. Jag ska inte lova det, därför att Göran på Humles, han sa tydligen till Björn här i morse att jag har hört att han ska sluta som partiledare, men vad fan, han kan väl hålla tal här ändå. Vi får väl se hur det blir med den saken. Men eftersom det nu kanske är sista gången, åtminstone sannolikt sista gången som partiledare, så tar jag mig rätten att tala lite längre. Och en sak som vi kan höra på varje nyhetssändning, som vi kan läsa i varje tidning om just nu, det är den ekonomiska kris som dominerar nyhetsflödet just nu. Den ekonomiska krisen, det låter opersonligt. Det låter nästan som en naturkatastrof. Sånt där som drabbar utan att man kan påverka det. Men det är ju inte sant. Det finns orsaker till att ekonomin krisar. Och det finns olika sätt att möta ekonomiska kriser. I vår omvärld så ser vi hur krisen slår hårt. Grekland är just nu värst drabbat, med enorma nedskärningar på allt vad välfärd heter. Och då finns det de som säger, det är grekernas eget fel. De har levt över sina tillgångar. Och så sprids det myter om att man kan gå i pension vid 40 års ålder eller 50 års ålder. Att man har så bra villkor i Grekland, att man har levt över sina tillgångar. Och så visar det sig, när man jämför statistik, att grekerna hör till de folk i Europa som arbetar mest. Att det inte alls är så att det är lata greker som har överutnyttjat system. Utan det handlar om korruption och högerpolitik som så ofta. Nämligen en politik som är riktad just mot den generella välfärden. Och som nu får draghjälp av den ekonomiska krisen. I Irland så har man genomfört stora nedskärningar redan. I strid med fackföreningsrörelsen, i strid med många av de människor som behöver samhällets stöd och hjälp mest. I Spanien har man en arbetslöshet som är den högsta inom EU. Och framtidstron håller på att försvinna från en hel generation unga spanjorer. I Italien har vi en korrupt högerpolitiker som suttit alldeles för länge och som fortsätter att genomföra högerpolitiken utan att ha några hänsyn till hur den politiken drabbar människor i hans land. I Portugal så kommer nya sparpaket. I Storbritannien så ser vi hur den nya liberalkonservativa regeringen skär ner på område efter område. Men man kan inte påstå att Storbritannien har haft vänsterpolitik innan den här regeringen. Det har varit långvarig högerpolitik som har lett till att klasskillnaderna har ökat och gjort att desperationen har tilltagit samtidigt som framtidstron har flytt. Och i USA, detta föredöme i världens politik,
har man under 8 år sänkt skatter så mycket så att den ekonomi i balans man hade år 2000 har förbytts i bankrutt. Och det är de rika som har tjänat på skattesänkningarna. Det är de som har kunnat fira. För varje beslut som den förra presidenten tog så jublade de allra rikaste. Samtidigt som fattigdomen i det amerikanska samhället ökade. Det är decennier av högerpolitik, av skattesänkningar, av massarbetslöshet och ökade klyftor som har lett fram till den ekonomiska kris vi ser idag. Och vi har också sett de här politiska besluten i Sverige. Avregleringar som innebär att marknaden ska styra mer och vi tillsammans mindre leder också till att vi får mindre möjligheter att demokratiskt besluta om hur vi ska möta kriserna. För då har vi inte längre kvar verktygen i verktygslådan. Privatiserar man och avreglerar elmarknaden så är det klart att vi inte längre har makten över elmarknaden. Det har de stora företagen och 2 av 3 stora företag är privatägda. Utförsäljningar leder till att vi alla blir lite fattigare för att några få ska bli rikare. Och det leder också till en sämre förmåga att möta kriser. Demokratin minskar. Och möjligheten att påverka samhällsutvecklingen minskar samtidigt. Samtidigt så får man ju berömma det svenska folket för det mod och den klokhet som utmärkte beslutet i folkomröstningen 2003. Ni som stod för ett svenskt medlemskap i EMU och ville införa euron i Sverige. Ni hade fel. Ni ville minska demokratin. Ni ville öka skillnaderna med hjälp av en ny valuta. Ni ville föra in oss i ett system som leder till konkurs och bankrutt. Ni hade fel. Vi hade rätt. Och nog är det märkligt att vinsterna, de är med någon sorts självklarhet nästan alltid privata. Medan skulderna som uppstår i ett samhälle, de ska alltid betalas gemensamt. Det är alltid vårt gemensamma ansvar. Om det så är i Grekland, eller i Irland, eller i Sverige, så är det vi tillsammans som ska ta ansvar trots att det är andra som har skurit guld med täljkniv under de goda tiderna. Inte det märkligt? Nu är det viktigt att vi driver på. Dels naturligtvis, vilket jag tror vi har stora möjligheter att nå framgång med. Att se till att euron aldrig införs i Sverige. Jag tror att folkpartister och andra som egentligen tycker att det där är en bra idé. De kommer att ligga lite lågt de närmaste åren. Men sen gäller det också att motverka spekulation. Det gäller att öka det gemensamma ägandet. Därför att det i sin tur ökar möjligheterna till demokratiskt beslutsfattande. Det ger oss möjligheter att möta olika kriser med politiska medel. Vi ska inte överlåta åt marknaden att styra samhällsutvecklingen. Det gäller att investera mer offentligt. Nya järnvägar, i nya energitekniker, fler vindkraftverk, solenergi, vågenergi, bioenergi. Vi måste se till att bygga bort det beroende av fossila bränslen och av gammaldags transportmedel som vi fortfarande lider av. Och vi måste låta bankerna betala. De kan inte få gå med miljardvinster år efter år för att plötsligt sen stå där och kräva av oss tillsammans att vi ska betala när de går med förlust. De måste ta ansvar för sin egen negativa vinstutveckling. Ja, den här krisen, den drabbar människor och de drabbar fattiga människor mer än rika människor. Men för att få lite perspektiv så kanske man också ska påminna om att det är väldigt få i Europa som svälter.
Vi har fortfarande möjlighet för de allra flesta att överleva. Men just nu så kommer ju de katastrofala bilderna hem till oss i vardagsrummet där vi sitter med kvällskaffet och ser hur barn lämnas av föräldrar längs vägen för att man inte har möjlighet att försörja dem och ta dem med. Och därför så vill jag instämma i den uppmaning som Björn gav här tidigare. Köp Humbles goda bullar. Och se till att därigenom också bidra till Läkare utan gränser som gör ett fantastiskt arbete för att bekämpa svält och undernäring. Men det finns ytterligare en sak som jag menar att vi måste göra för att bekämpa spekulationen och den här riskerna för ekonomisk kris. Och det är vi måste reformera pensionssystemet. Det var felaktigt från början. Den pensionsöverenskommelse som de fyra borgerliga partierna gick in med Socialdemokraterna, det skapade en otrygghet om framtiden för väldigt många människor. Och idag så märker vi att många är osäkra om man kommer att kunna leva ett bra liv, om man kommer att kunna klara sig någorlunda hyfsat den dag man blir gammal och inte längre arbetar. Den här otryggheten, den leder till att människor som har råd köper sig privata lösningar. Har man lite hyfsad betalning på sitt jobb så kanske man kan avstå några hundra varje månad för att köpa sig själv en lite bättre pension. Men den som inte har de där hundralapparna, den får fortsätta att leva i otrygghet och se fram emot en pension som kanske präglas av fattigdom. Det finns en så kallad broms inbyggd i det här pensionssystemet. Den är utformad så att när börsvärdet sjunker så slår bromsen till automatiskt. Och då minskar pensionerna. Det här är ett sätt för högerpartierna och Socialdemokraterna att smita undan ansvar. Därför att det betyder att de kan säga, nej, vi har inte fattat något beslut om sänkta pensioner. Det bara blir så. Och det är ju sant, men det är ju de som har skapat det systemet. Det är ju de som har utformat ett pensionssystem som automatiskt sänker pensionerna beroende på att börsvärdet minskar. Och så drabbar det de pensionärer som oförskyllt har litat på att det här pensionssystemet skulle ge någon form av trygghet. Man kan ju undra när man ser den här pensionsöverenskommelsen. Var det så att borgarna lurade skjortan av Socialdemokraterna? Det är möjligt, Kjell. Det är möjligt. Eller är det ännu värre? Är det så att socialdemokrater som förhandlade fram pensionsöverenskommelsen tycker att vi ska privatisera större del av tryggheten och välfärden? Vilket av dem det än är, så måste vi se till att bekämpa ett pensionssystem som ger till resultat att klyftorna ökar och människors otrygghet ökar. Ja. Ni vet, ojämlikheten och ojämställdheten i samhället, den syns kanske som allra tydligast bland våra pensionärer. Kvinnor födda 1940, de har i genomsnitt 150 000 kronor i pension. Män födda samma år har i genomsnitt 250 000 kronor i pension. Och pensionerna är inte hållbara. Det här systemet, det kommer inte att klara den grundläggande uppgiften för ett pensionssystem. Nämligen att garantera människor trygghet så att vi känner att vi lever i ett samhälle där ingen tillåts att falla igenom. Där vi fördelar resurser på ett sätt som gör att vi håller ihop. Och därför så är jag glad att Håkan Juholt har öppnat för att förändra pensionssystemet och pensionsöverenskommelsen. Vi är med! Jag tror inte borgarna är det, men vi är med! Låt oss använda en ny majoritet i riksdagen till att slopa bromsen i pensionssystemet. Vi ska inte ha några automatiska beslut om sänkta pensioner som drabbar människor, utan politiker ska fatta beslut om pensionerna. För det andra, slopa premiepensionen. Sluta spekulera på börsen med våra gamla människors pengar. Och så se till att höja pensionerna. Gamla människor har rätt att ha det bra i vårt samhälle.
Så, nu är jag klar med inledningen. Jag skrämde lite bara. Jag som står här och vi som träffas här, många av oss, vi är vänstern. Det är vi som är vänstern, tillsammans med mängder av vänner runt om i landet. Vi ser lite olika ut, vi har lite olika erfarenheter. Ibland tycker vi lite olika också, och det är bra. Därför att börjar man tycka lika om allting, då börjar man bara bekräfta varandra och bli någon sorts sekt till slut. Men vi vågar ha olika uppfattningar i olika frågor. Men det finns också gemensamma grunder. Vi accepterar inte den enda vägens politik när den innebär att marknadskrafterna ska styra mer. Vi accepterar inte att man påstår att rättvisa och solidaritet är gammaldags och omodernt. Vi accepterar inte att skattesänkningar ses som den enda lösningen oavsett vilket politiskt, inrikespolitiskt problem man diskuterar. Skatterna är grunden för en rättvis fördelning och välfärd. Och skatter ska tas ut på ett så rättvist sätt som möjligt så de som har mest bidrar mest. Investeringar sägs kosta massa pengar. Ja, det är ju sant. Men investeringar gör oss ju också rikare. Det är ju en utgift som betalar sig. Att investera i nya transportsystem, att modernisera järnvägen och bygga ut den, att se till att vi slipper ifrån beroende av fossila bränslen, det gör oss rikare, inte fattigare. Så därför så står vi i vänstern för en ansvarsfull politik. Ansvar för oss, det är både att se till att finansiera alla reformer, alla förslag, men också att genomföra reformer och förslag som minskar klyftorna i samhället, som bekämpar fattigdomen, som demokratiserar Sverige, som bygger om oss i klimatsmart riktning, som utrotar löneskillnader mellan kvinnor och män,